En hel dag, 9 till 5 om ett författarskap, lockar hundratals bokläsare till ABF-huset vid Sveavägen i Stockholm. Men så gäller det också en av våra mest betydande nutidsförfattare. Det ska bjudas på skådespel. Här ska romaner, teaterpjäser och journalistik belysas av kunnigt folk. Och i vårt tv-arkiv finns det många samtidshistoriska godbitar med P.O. Enquist att bjuda på. Min andra bok, som ändå var en rätt hygglig bok och fick rätt hyggliga recensioner, har sålt nu i 147 exemplar, alltså en årsinkomst på 500 kronor för 1,5 års arbete. Jag tror att jag alltid haft de här grundvärderingarna. Till exempel att man ska ta ansvar för sina medmänniskor, att jämlikhetskravet och så vidare. Det är alltså lite puritanska krav egentligen. Jag kommer ifrån en lite puritansk religiös miljö. Men jag upptäcker ju att de här grundvärderingarna finns bäst hos en viss ideologi, och då blir jag till exempel socialist. Vad man än tycker om en stark religiös uppfostran som jag har fått, som många andra har fått, så från det att man är mycket liten så ställs ju så kallade existentiella frågor. Gud har problemformuleringsinitiativet, och han talar inte om aktiekurser, om vikten att bli mycket rik eller framgångsrik, utan han ställer frågor om gott och ont, livet efter detta. Sådana enkla elementära frågor. Och är man född att, så att säga, man tycker det är de första viktiga frågorna, då kanske man fortsätter att ställa dem också, vilket ju faktiskt nästan alla konstnärer gör i det de gör, i det de skriver. Som ni ser av det programmet som utskickat och också som ligger där ute, så kommer vi att utöver själva författarskapet att behandla P.O. Enquists outtröttliga engagemang, får man väl säga, i viktiga samhällsfrågor. För oss på ABF är det naturligt att vi har detta breda perspektiv. Och sen utifrån en rad olika infallsvinklar vill vi då efter dagen kunna visa på hur P.O. Enquist angår oss alla. Hjärtligt välkomna allihopa. Ärade åhörare och bokläsare. Först och främst måste jag bekänna att det känns lite ovanligt och kanske inte helt lätt att hålla föredrag om en gammal kompis. P.O. Enquist och jag träffades faktiskt för 48 år sedan. Han var 12 år och jag var 8. Vi bodde i samma by, vi spelade fotboll ihop och vi läste Rekordmagasinet. I Uppsala bodde vi sedan under många år vid samma gata, och vad skulle den heta om inte Studentvägen. Och vi träffades varje dag. Jag såg de första romanerna växa fram. Därefter har vi haft regelbunden kontakt, kanske inte alltid så tät, men regelbunden. Jag har självfallet läst alla P.O.s böcker, och jag har känt igen miljöer och människor och episoder från vår barndom i Västerbotten. Ibland har jag känt mig lite kluven. Många episoder har diktats om enligt diktarens rätt. Många människor har beskrivits på ett nytt och överraskande sätt. Ibland har författaren framträtt med ett djupsinne som han aldrig visade när vi spelade fotboll. Eller ens när vi diskuterade den nya litteraturen på litteraturklubben i Uppsala. Jag kommer därför inte att tala så mycket om P.O. själv, utan mera om hans barndomsmiljö. Särskilt hur han har beskrivit religiositeten i denna barndomsmiljö. Det råder en viss förvirring när det gäller P.O.s hemby. Han bodde först med sin mor i det omtalade gröna huset i byn Joggböle. Eller rättare sagt i den del av byn som kallades Sjön. Därefter flyttade han till min hemby som heter Sjöbotten. Där bodde han i den övre våningen av en lärarbostad, eftersom hans mamma var lärarinna. Byarna Sjön och Sjöbotten ligger bara 4 kilometer från varann. I båda byarna så bodde P.O. granne med bönhuset, det vill säga den samlingslokal som fanns inom Evangeliska Fosterlandsstiftelsen
och som kallas kapell inom andra samfund. När därför P.O. i sina böcker talar om bönhuset menar han ibland bönhuset i sjön, ibland bönhuset i sjöbotten. Vi som är invigda vet naturligtvis av sammanhanget vilket som avses. Men det spelar inte så stor roll. Bönhusen var lika varandra, åtminstone till innehållet. Det var samma sånger som sjöngs och samma böner som bads. Det var samma predikanter som kom och predikade. Predikant Forsell, predikant Bryggman, predikant J.A. Karlsson. Bara ni litar på mig vill jag ge er undret, framtiden, lyckan. Tro på mig och på kraften, och jag ska ge er hälsa tillbaka. Jag kommer att lyfta er ur jordens fångstgrepp och lyfta er ovanför den. Inte till något gudomligt stadium, men undan de onda makternas våld. Jag tillåter mig i alla fall att tvivla tills jag fått se delar av barnet. Tvivel kan vara hälsosamt, men också skadligt. Skadligt? För vem? För alla de sjuka som jag behandlar. För deras helande är tron en förutsättning. Du måste lära dig tro. Och det är det svåraste av allt. Nu spelar du dina minuetter på ditt klaver. Men du är rädd för allt det som är utanför musiken. Är det inte så? Far säger att det finns så mycket ont. Tro honom inte. Det finns inget ont. Du kan förinta det onda genom att förneka det. Vill du det? Ja. Ja. Och vad P.O. Enquist var med om i bönhuset har satt åtskilliga spår i hans böcker, inte minst i den sista romanen som heter Hess. Nyckeln hänger på spiken bredvid bönhusdörren. Du har varit tyst där. Det finns inga gardiner och finns inga väggdekorationer. Det är alldeles vitt och kalt. Alltså talan förstås. Har du sett den här lilla jacket ovanför till där? På tavlan, ja. Ja, det minns jag precis. Alltså det var sånt där som man satt och tittade på när man hörde på predikningen. Och det var det enda som man riktigt etsades fast i, den här lilla jacket. Ja, här satt du alltså i många år och tittade på hacket över ället medan predikanterna talade. Kom ihåg vad de sa. Har du någon minnen av predikningarna? Jag tror att jag har minnen av predikningarna som helhet. 1000 predikningar lagda på varann och en slags genomsnitt av dem. Men det är inte så att jag minns en enstaka predikan eller en enstaka formulering. Vi måste ju vara medvetna om att de här högmässorna och så vidare, det var ju samlingspunkter i byn. Det var här man gick för att träffa folk och det var här man stod ute i foajén, eller vad det heter. Det kanske inte heter foajé, men tamburen och pratade och så vidare. Och det här var det här med kaffe med en bullskiva och två kakor och socker och servering. Förtäring som det heter. De här stora festerna med nyårsfesten med en äldre fetlagd dam som stod på ett bord med en stor gitarr och markerade tolvslaget och så glad ut. Det fanns ju en sorts gemenskap på det planet också. Det var ganska lustigt när vi gick omkring och tittade här på de här olika kapellen som du gick i när du var liten. Hur olika du reagerade i de båda olika kapellen. Bönhus heter det förresten i Västerbotten. När vi kom hit så blev du ganska stillsam och inte sentimental, för det är du inte, men lite nostalgisk kanske. Sen kom vi till ett annat bönhus där du gick när du var lite äldre och var i tonåren. Och där var du mycket mer aggressiv genast. När du bröt med den här miljön, gjorde du det i aggressivitet eller var det snarare en likgiltighet som blev allt större hos dig? Ja, det första här med de olika reaktionerna, det är väl delvis
beroende på att här så var jag alltså upp till 13 års ålder. På det andra stället var jag i puberteten, vilket, och där blir konflikten genast oerhört mycket större. Jag menar, det är sociala konflikter som är lite onödiga nu, tycker man, i efterhand. Jag minns, jag kan berätta som exempel, det var på en ungdomsfest, som det heter. Och det var sommar och ute hade några ungdomar då fått för sig att de skulle dansa folklekar. Sådär, i ring bara. Mm. Och efter ett tag så kom då predikanten ut på bron och klappade i händerna och sa: hör ni barn, får jag fråga om en sak? Hur skulle ni känna det om Jesus kom i det här ögonblicket? Ja, vad skulle de säga? De blev som fjollådor i ansiktet och dansen avstannade och alla gick generat åt sidan. Jag menar, där finns alltså puritanismen. Och jag klandrar inte honom, för han är en funktion av en social miljö. Och just, jag tror att han är väldigt unik nu också. Nu tror jag inte sånt här skulle förekomma. Men alltså, där fanns de bestämda restriktionerna, vad man fick göra och inte fick göra. Jag såg inte en film före 17 års ålder, tror jag. Men det där är en social konflikt ändå, ja. I högre grad än en religiös, ja, konflikt. Ingen troskonflikt, riktigt. Nej, men de företeelserna existerade parallellt med varandra. Men troskonflikten, en sån kan man inte känna när man är riktigt ung. Det kommer längre fram, och den kommer längre fram. Det var inte nog med att man inte skulle synda i gärningar. Man skulle inte heller synda i ord eller tankar. Man skulle vara blygsam och förtröstansfull och inte begära. När Nikanors pappa i Musikanterna kommer hem trött och törstig efter en arbetsdag och en lång cykelfärd, ber han om ett halvt glas vatten. Han dricker så mycket han orkar, men han ber aldrig om ett helt glas. Citat: man bad alltid om mindre än vad man behövde. Ty saliga är och de anspråkslösa, ty de skola icke besitta jorden. Nej, så långt ville man inte sträcka sig. Men det ödmjuka och anspråkslösa är det dock icke stora upp på sig, utan hava hop. Jantelagen finns mycket levande i denna miljö. Nikanor, säger mamman, du ska inte förhäva dig. Du ska inte tro att du ger någonting. I P.O.s skildringar får man läsa mycket mellan raderna och mellan orden. Han brukar sällan framställas som en särskilt humoristisk författare. Men det beror kanske på att man måste känna miljön och tiden för att riktigt förstå nyanserna. Jag tycker faktiskt att han är som bäst när han håller spegeln på avstånd. När han ser människorna på distans. Han kan vara burlesk, som i episoden om predikanten, som var så mån om att synas och höras att han steg upp på ladugårdstaket för att predika, men som halkade ner och ramlade i gödselstacken. Jag kan läsa ett litet avsnitt så att ni får höra hur det egentligen ska låta. När en gabrielander sa predike där i Långvika, så hade de ingen bönhus. Men då ställde han sig upp på fustäcke och predike. Men det hade regnet och täcket var smetet. Och så smet han del medan han stod där och predike. Och så fånrätt ner i dönkäsa som var nedanför. Och så sätter han sig där i hästskiten. Och då skrattade dem som. Men då ställde han sig. Och så klättrade han upp. Och sen sa han: sandarna går det för människa om hon förhäver sig. Då faller hon ner där i dönkäsa. En annan episod, som närmast är subtilt skildrad av P.O., rör det här fenomenet att spela på såg, som förr var populärt på landsbygden. Man spelade liksom fiol fast på en timmersåg.
När P.O. skriver om det säger han felaktigt fogsvans. Men den lilla lapsusen kan vi överse med, för den har ingenting att göra med hans andliga tolkning av företeelsen. Så här står det i musikanternas uttåg. Fogsvansvirtuoserna var väl ansedda och respekterade. De lunkade anspråkslöst upp på bönhusestraden, klämde fast fogsvansens handtag mellan knäna, böjde bladet i en båge och bearbetade med en stråke fogsvansens baksida så att en lång, outhärdigt klagande, dyster och på alla sätt from och varmt troende ton uppstod. Sociala och religiösa omständigheter samverkade på ett i musikhistorien unikt sätt när det gällde fogsvansmusiken. De flesta arbetade i skogen på vintrarna och kände instrumentet väl. Men tonen från det vibrerande sågbladet talade också om att världen var en jämmerdal. Den var dyster, långsam. Klättringen från en not till en annan skedde med yttersta möda och helt utan intervall. Musiken bekräftade att förändringarna i denna jämmerdal måste ske med yttersta möda och gärna så långsamt att de inte märktes. Att sedan vibratot i sin darrande våldsamhet innehöll undertoner som uttryckte med möda återhållen sentimentalitet, längtan efter brudgummen samt längtan till Hawaii. Det senare, som en aldrig redovisat och något syndfull dröm, ja, det förstärkte totaleffekten. Anständig sentimentalitet, smärta, en droppe hänhutisk blodsmystik samt dysterhet. Jo, fogsvansmusiken var av Gud. Ingen märkligare bok utkom på något skandinaviskt språk under 1968. Det är kritikens samlade omdöme om P.O. Enquists Legionärerna, romanen om baltutlämningen. Och det omdömet bekräftas ju nu på det nya året av att den har fått flera litterära pris. Först Litteraturfrämjandet och så häromdagen Nordiska rådets på 50 000 kronor. Det har ju inte varit så en väldigt, väldigt debatt om boken frånsett i vissa kretsar, i vissa tidningar. Det jag tycker är kanske beklagligt är att diskussionen så mycket har rört sig just om själva baltutlämningen ändå. Nackdelen med en dokumentärbok av det här slaget är ju att man riskerar att liksom skymmas av fakta, att människor låser fast sig vid de här siffrorna, alla de fakta som finns i boken och diskuterar fram och tillbaka om de är korrekta eller inte, till exempel. Jag skrev ju boken framförallt för att jag tyckte att det var en liten modellsituation av en politisk kris. Som inte bara handlar, det handlar alltså inte bara om baltutlämning, utan här har vi en liten politisk kris, och jag ville liksom visa hur den politiska krisen uppstår, vilka faktorer som inverkar, hur man till exempel ska kunna bemästra en sån situation i fortsättningen och så vidare. Alltså ett litet samhälle i miniatyr för att visa till exempel människornas plats i bland ideologierna. Det förekommer ju ofta konflikter mellan människor och ideologier. Du har ju just blivit angripen från vänsterhåll att du inte har varit tydligare, entydigare. Ja. Hur ser du på det? Det är lustigt, för några år sedan, så i början av 60-talet när jag debuterade, så uppfattades ju i allmänhet i debatten ambivalens som ett värde, ett positivt värde. Alltså att ställa fakta mot varandra, att vara ambivalent, att vara tolerant. Det är ju intressant att se hur det har svängt sista åren, när man uppfattar ambivalens som en svaghet. I det här fallet, alltså, det är en bok som, där man kan använda boken från två håll. Man kan, om man är vänstermänniska, använda boken som ett argument för sin position. Man kan säga att så här var det, så här utvecklades krisen.
Och man kan från högerhåll ta fram andra fakta och använda boken precis på samma sätt som vi använder verklighet i vanliga fall. Vi väljer ut vissa saker i verkligheten och använder det med utgångspunkt i våra politiska värderingar. Och på samma sätt har man använt min bok. Det är det lustiga liksom. Jag tycker att det är framförallt en analys av en politisk situation, och då måste man ta med båda sidor, även om det nu skulle råka liksom strida, eller även om fakta skulle torpedera ens egen politiska övertygelse, eller om fakta skulle skada en politisk ideologisk linje i boken. Man måste helt enkelt servera verkligheten precis som den är. Vänsterns styrka är liksom att man vågar tala sanning om verkligheten, även om det skulle tala mot vänstern. Kan man verkligen tala om den här romanen utan att samtidigt tala om verklighetens baltutlämning? I synnerhet som romanen ju gör anspråk på att söka sanningarna om dem. För det är en sån här roman, den söker ju fakta, precis som en undersökning, som en avhandling nästan. Men samtidigt så tränger den ju ner på ett djup som bara skönlitteratur kan göra. Och som säkert många av er minns, var det många som blev väldigt arga över det. De kände sig desorienterade. De visste inte riktigt hur de skulle hantera det här. Men Legionärerna är ju en roman som handlar om baltutlämning och också någonting mer som jag kommer att tala om allt eftersom. Och hela sanningen, den här faktiska sanningen om baltutlämningen, den vet väl fortfarande ingen idag. Inte riktigt hela, och det kanske vi aldrig kommer få göra heller. Men så var det en sak till som ju utrikesminister Günther sa i utrikesnämnden den 11 juni 1945. När ärendet om baltutlämningen slarvades igenom. Jag är ju själv då, jag är en sån där balt. För jag kom visserligen inte till Sverige i tysk uniform, utan jag kom inuti min högst civilklädda mors kropp. Och jag föddes i Söderhamn i Sverige den 27 februari 1945. Och det var innan andra världskriget var slut. Och det var innan legionärerna hade kommit hit. Och min familj kommer från Estland. De flesta legionärerna kom, som ni vet, från Lettland. Och Lettland och Estland, det är ju inte samma sak. Det vet vi också idag, eller ni. Men båda inräknas i begreppet de tre baltiska staterna tillsammans med Litauen. Så jag är alltså ett flyktingbarn. Och hela min barndom, ända fram till Stalins död 1953, så hade jag mardrömmar om Stalin som skulle komma och ta mig. Och rycka upp mig ur min trygga säng i Partille, som skulle föra mig till Sibirien. Och det där har förstås präglat mig väldigt mycket och gjort att jag har ett väldigt personligt förhållande till baltutlämningen och också till den här boken. Vi ser in över taggtråden till det läger vid Renneslätt utanför Eksjö, där de 167 balter som i dessa dagar varit föremål för så stort intresse från den svenska opinionens sida är internerade. Bevakningen av lägret är under de kritiska dagarna skärpt. Inne i barackerna sitter de hungerstrejkande männen. De fastar nu på sjätte dagen och ännu är de flesta i god fysisk kondition. Matsalsbaracken och köket står öde. Torg är man kallad till ett möte som uttalar sig för en närmare undersökning av balternas sak. Den svenska opinionen var starkt delad i frågan. Protester förekom över hela landet. Men det kom också stöduttalanden för regeringens hållning, bland annat från flera fackföreningar och från LO. Det fanns tecken som tydde på att balterna tjänstgjort i Hitlers SS, och det låg dem i fatet rent opinionsmässigt. Balterna var internerade i ett läger i Renneslätt utanför Eksjö. De protesterade genom att hungerstrejka. En av dem begick självmord i lägret. Utlämningen uppsköts av regeringen, som delvis vacklade under opinionstrycket
Balterna togs in på sjukhus runt om i landet och deras ledare isolerades. Evakueringen av balterna från Renneslätt gick smidigt. Men på kajen i Trelleborg inträffade ytterligare ett självmord och några flyktingar fick bäras eller släpas ombord på det väntande sovjetiska fartyget Belostrov. Baltutlämningen, om vi nu ser på den historiska händelsen baltutlämningen, det är ju ett sår, eller kanske snarare en plågsam varböld i svensk efterkrigshistoria. Jag har förstått det eftersom jag har träffat så många svenskar i så många delar av landet när jag har varit ute och pratat. Och då är det så många som har bett mig om ursäkt för den här händelsen. Och då har ju jag personligen inte blivit utlämnad. Jag menar, jag lever ju här i högönsklig välmåga. Och ingen av alla de här civila flyktingarna, baltflyktingarna, som faktiskt Stalin under ett stadium krävde ut, blev någonsin utlämnade. Men jag förstår alltså att... Och att det här är en väldigt laddad sak, eftersom ofta många av dem som har bett mig om ursäkt var inte ens, kanske inte ens födda då, eller de var barn på den här tiden. Så att det är någonting som är djupt inristat i den svenska historien och i det svenska medvetandet. Och den här då oerhört laddade frågan, som ofta nästan har skjutits undan därför att den är så laddad, den gav sig alltså P.O. Enquist i kast med vid några och 30 års ålder. Och en startpunkt för hans undersökning, det är frihetsmarschen som han deltog i Jackson, Mississippi sommaren 1966. Och där säger en man någonstans i USA till honom: svenskarna har världens enda transportabla samveten. De åker runt som professionella moralister. De talar aldrig om situationer när de själva ställs inför moraliska konflikter. Transiteringarna, baltutlämningen. Vad vet du egentligen om baltutlämningen? Och Per-Olof Enquist åker hem och ägnar alltså 2 år åt att ta reda på fakta och att skriva om denna baltutlämning. Och han läser mängder av tryckt material och otryckt, som dokument, dagböcker, brev och hemligstämplade redogörelser. Och det allra viktigaste, han gör en lång rad intervjuer under 1966-68 med personer i Sverige, i Danmark, England och Sovjetlettland. Ja, det hette ju så på den tiden. Sovjetlettland. P.O. Enquists roman Legionärerna är en analys av en utlämning som skedde 1946, och den är samtidigt präglad av en tid som den skrevs i, alltså 1966 till 1968. Så den är ett dokument både över 1946 och 1968. Det är två helt olika politiska situationer. Och Enquist är medveten om det medan han arbetar med boken. På ett ställe i romanen så skriver han så här: problemet för mig är att jag beskriver en viss politisk situation mitt uppe i en annan politisk situation. Och de båda situationerna skymmer varandra och färgar av sig på varandra. Och det skojiga och tidstypiska är att det här oerhört intelligenta framsynta som han skriver här, den han talar till i boken med de här orden, det är ordförande Mao. Han får ett långt resonemang med ordförande Mao, och han säger också så här: om det är sant att politik för nutidsmänniskan innebär ett sökande efter fadersgestalter, då måste jag deklarera att om valet stod mellan er och Tage Erlander, då skulle jag välja er. Och när jag läser det här just nu så kan jag inte låta bli att le lite sådär, lite, nästan lite ömt, alltså, och lite, jag blev också lite full i skratt, för att det är ungefär samma känsla som när jag hittade mitt eget gamla exemplar på vinden av Maos lilla röda, som var full av väldigt konstiga understrykna utropstecken med min handstil, men som jag aldrig förstod att jag hade satt dit. Och när min dotter fick se det här så tittade de på mig en väldigt underlig blick, och jag förstod att jag tillhörde en helt annan exotisk tid. Och det var alltså då 26 år sedan jag hade satt dit. För Legionärerna är också en roman om den svenske unge författaren, en trogen socialdemokrat som vid den här tiden förklarar sig tillhöra partiets yttersta vänster. Och det i sin tur ger en bild av Sverige och svensken, tycker jag. Den speciella, lite stränge, sanningssökande svensken som kanske har funnits i alla tider, jag hoppas. Och 1968 så kunde den svensken se ut så här. Och när boken kom ut
den 3 september 1968 så hade ett nytt historiskt filter tillkommit. Det kanske ni minns. Det var de sovjetiska tanksen som hade kört in i Tjeckoslovakien och krossat Dubčeks liberaliseringsförsök. Och jag har ju läst legionärerna då under många olika skeden i mitt liv. Och jag kan försäkra er att det här är en roman som i sig innehåller en rad dokument och som markerar åtminstone två viktiga politiska skeenden med 22 år mellan sig, alltså 1946 och 1968. Och faktiskt så framstår den olika varje gång. På något sätt så infaller romanens tyngdpunkt på olika ställen. Och det gör att den ständigt blir ny. Vad är det egentligen du som gör att vi i Sverige tycks ha så oerhört dåligt samvete för det som skedde då? Men ja, vi har ju så mycket att ha dåligt samvete för egentligen. Vi gjorde mycket under kriget och vi hade transiteringarna och vi samarbetade lite grann med tyskarna. Och vi har både avvisat judar 1939 och vi har gjort så mycket. Men det här, baltutlämningen har kommit att bli en, det är en mycket liten affär egentligen. Det har kommit att fokuseras på vilka de var, om beslutet var felaktigt, det var felaktigt. Vad som hände dem efteråt. Och i 50 år har det diskuterats. Det är fullständigt explosivt. Det var 25 år sedan jag skrev den här boken om utlämningen. Och det är fortfarande en kontrovers omkring den. Tycker du att det blir nästan, om man kan säga så, tycker du att det blir för mycket väsen nästan utav det? Nej, det vet jag inte. Den ställer vissa frågor. Den ställer till exempel frågan om vilken politik vi ska ha mot invandrare och mot politiska flyktingar. Ställer också frågan, om man tittar på det, hur egentligen politiska beslut går till och varför de utvecklas som de gör. Ingqvist berör också den så häftigt omdiskuterade frågan om vad som hände legionärerna efter utlämningen. Och han påpekar ju mycket riktigt att det nu måste bli en uppgift för lettiska historiker i ett fritt Lettland med tillgång till alla arkiv. Men jag har då ofta under årens lopp tänkt på vad Ingqvist skriver i sitt förord. Min avsikt har inte i första hand varit att upprätta ett monument över en baltisk tragedi. Jag har istället, så noggrant som möjligt är, velat beskriva ett svenskt dilemma. Det är en hederlig programförklaring. Ändå kan jag inte låta bli att känna sorg, ja, vrede, inte mot Ingqvist och inte mot romanen, men mot det faktum att baltiska tragedier aldrig varit och kanske aldrig kommer att bli mer än möjligen svenska dilemman. Sverige ligger så finurligt placerat på kartan, på behörigt avstånd från det här ständiga otrevliga slagfältet Baltikum, där tyska och ryska stormakter gärna har utfört sina kraftmätningar. Och de kommer säkert att göra det igen så småningom. Jag har inga illusioner om det. Så att som infödd svensk så tar jag del av detta av Ingqvist beskrivna svenska dilemma. Men som barn av estniska föräldrar så känner jag sorg över den baltiska tragedin. För mig är Legionärerna en storslagen svensk roman om ett stort ämne. För den inte bara visar oss litteraturens oerhörda sprängkraft. Legionärerna påminner oss också om att vi aldrig kan undkomma vår historia. Vi måste kännas vid den, ställa de obekväma frågorna, försöka förstå. Och jag tänker på Ingqvists slutord i romanen igen. Jag kommer ändå aldrig att förstå. De orden tycker jag är insikten som kan leda oss vidare. Tack. Publiken bjöds också på skådespel. Man får inte glömma bort att P.O. Ingqvist är en av våra mest spelade dramatiker, både här hemma och utomlands. Här ett smakprov ur Tribadernas natt. Debutpjäsen, skriven på 11 dagar, en uppgörelse mellan Strindberg och hustruns lesbiska väninna. Hur skulle det vara om fröken David tog en öl, kanske? Det smakar inte illa. Pröva en, bara en enda, för en gångs skull. Jag tar mig gärna en öl, eller fler också. Ser ni, herr Strindberg, jag har aldrig, varken under tiden i Grätz eller senare, gjort någon hemlighet av att jag är alkoholist. Det är jag nämligen.
Jag försöker heller inte ljuga bort detta faktum. Ja, då så. Exakt. Ja. Skål då. Skål. Jag kan utfärda ett skriftligt intyg som författaren kan använda i sina böcker. Jag antar att jag kommer att figurera där så småningom. Älskar ni verkligen Siri? Naturligtvis älskar jag henne. Och naturligtvis kommer jag att fortsätta att älska henne. Men det är väl ingenting hon ska räkna som en merit? När man börjar älska någon är det någonting som bara kommer. Som cancer. Eller böldpest. Jaha. Det som gör mig upprörd är att det var just i henne som jag tycker så oerhört illa om, som jag skulle råka bli kär. Nu kan ni använda all denna vitalitet för att kämpa för kvinnans frigörelse. Ni kan torka er på muttan, fröken David. Om ni har någon. Ja. Förlåt, det var dumt. Det var dumt, sa jag. Jag har bett om ursäkt. Måste det vara skriftligt? Förresten. Här levde vi i Grätz i stor vänskap och stort elände. Men hur? Jag tvingas månad ut och månad in. Varje kväll spelar Priffe med två lesbiska danskor plus en hustru som arbetar hårt för att bli som dem. Ingen av dem ids lära sig Priffreglerna. På nätterna ligger ni och slickar på varann. På dagarna antar ni att jag, bärande dessa tre societetsfröknar på mina skuldror, ska kämpa för kvinnans frigörelse. Svaret är nej! Med romanen Sekonden har P.O. Enquist skrivit en tills vidare oöverträffat väldokumenterad roman om fusket i idrottens samhälle. Det har förekommit en sån händelse 1947 när en svensk läkastare blev avslöjad och diskvalificerad för fusk. Och jag har ju alltid känt till händelsen. Den var väldigt fascinerande eftersom han inte själv... Han fuskade inte bara för egen del, han trugade släggan på andra kastare för att de också skulle göra bra resultat. Och jag råkade läsa om ett intervjuuttalande som han hade gjort i samband med avslöjandet, där han sa att huvudsaken var inte att han själv satte rekord, huvudsaken att rekordet förbättrades. Stortävlingar fordrar stor resultat. Och det fanns på något sätt i detta en... Det var utvecklingen han var ute efter. Det skulle gå uppåt hela tiden. Svensk släckhastning skulle bli den bästa i världen. Det fanns en slags utvecklingstanke driven in i ett absolut benhårt logiskt absurdum som gjorde att den här lilla anekdoten, som det ju var egentligen, förvandlades för mig till en slags bild av det svenska samhället. För idrott och samhälle har ju så oerhört mycket att göra med varandra. De är speglar av varandra, kan man säga. Vi har ingen opolitisk idrott. Vi har en mycket stark borgerlig idrott som domineras helt av ett opolitiskt betraktelsesätt som får politiska funktioner, förstår jag menar. Men på 30-talet fanns det ett alternativ till detta, nämligen socialistisk idrott gentemot den borgerliga. Det kallas Arbetarnas idrottsförbund, var en ganska litet försök, hade som mest 10 000 medlemmar och dog 1936. Man sysslade inte mycket med elitidrott, det var masssport och framförallt så kombinerade man idrott med studiecirkelverksamhet. Det var ett politiskt bildningsarbete som bedrevs i de här studieklubbarna. Man läste leninism till exempel. Det var självklart liksom att en facklig medvetenhet och idrott skulle kopplas samman i samma förening. Du beskriver i den här boken tre generationer socialdemokrater. Det är farfar och det är fadern, släggkastaren, och det är berättaren. Vad är syftet med det? Ja, det är ju en slags familjekrönika också. Farfar som en gång i Västervik 1917 ställer sig upp och talar mot strejken, mot de militanta åtgärderna, och tala för samförstånd.
befinner sig ju ett litet vägskäl som bestämmer en del av hans liv. Och pappan, den andra generationen som går in i idrotten, som ser utvecklingen, standardförbättringen, de 3% per år som det viktiga, det där med att skapa en fulltonig socialistisk människa eller ett socialistiskt samhälle är inte längre så viktigt, i själva verket inte viktigt alls, enligt honom. Och så, det är två typer av fusk. Och så kommer den tredje fuskaren, och det är han som den teknokraten som sitter vid makten, behärskar maktens språk och mekanismer och väldigt lik mig till exempel, också på samma sätt eller lik dig, för han har ju också de tvivel som vi har och den revolt, vilja till revolt att göra upp med allt det här. En hel dag, 9-5 om ett författarskap, lockar hundratals bokläsare till ABF-huset vid Sveavägen i Stockholm. Men så gäller det också en av våra mest betydande nutidsförfattare. Det ska bjudas på skådespel. Här ska romaner, teaterpjäser och journalistik belysas av kunnigt folk. Och i vårt tv-arkiv finns det många samtidshistoriska godbitar med P.O. Enquist att bjuda på. Min andra bok, som ändå var en rätt hygglig bok och fick rätt hyggliga recensioner, har sålt nu i 147 exemplar, alltså en årsinkomst på 500 kronor för ett och ett halvt års arbete. Som ni ser av det programmet som utskickat och också som ligger där ute, så kommer vi att utöver själva författarskapet att behandla P.O. Enquist outtröttliga engagemang, får man väl säga, i viktiga samhällsfrågor. För oss på ABF är det naturligt att vi har detta breda perspektiv. Och sen utifrån en rad olika infallsvinklar vill vi då efter dagen kunna visa på hur P.O. Enquist angår oss alla. Hjärtligt välkomna allihopa. Det råder en viss förvirring när det gäller P.O.s hemby. Han bodde först med sin mor i det omtalade gröna huset i byn Joggböle, eller rättare sagt i den del av byn som kallades Sjön. Därefter flyttade han till min hemby som heter Sjöbotten. Där bodde han i den övre våningen av en lärarbostad eftersom hans mamma var lärarinna. I båda byarna så bodde P.O. granne med bönhuset. När därför P.O. i sina böcker talar om bönhuset menar han ibland bönhuset i Sjön, ibland bönhuset i Sjöbotten. Vi som är invigda vet naturligtvis av sammanhanget vilket som avses. Men det spelar inte så stor roll. Bönhusen var lika varandra, åtminstone till innehållet. Det var samma sånger som sjöngs och samma böner som bads. Det var samma predikanter som kom och predikade. Predikant Forsell, predikant Bryggman, predikant J.A. Karlsson. Bara ni litar på mig, vill jag ge er undret, framtiden, lyckan. Tro på mig och på kraften, och jag ska ge er hälsa tillbaka. Jag kommer att lyfta er ur jordens fångstgrepp och lyfta er ovanför den. Inte till något gudomligt stadium, men undan de onda makternas våld. Och vad P.O. Enquist var med om i bönhuset har satt åtskilliga spår i hans böcker, inte minst i den sista romanen som heter Hess. Nyckeln hänger på spiken bredvid bönhusdörren. Du har varit tyst där. Mm. Finns inga gardiner och finns inga... Inga väggdekorationer, det är alldeles vitt och kallt. Alltså talan förstås. Har du sett den här lilla jacket ovanför till där? På tavlan, ja. Ja, det minns jag precis.
Alltså det var sånt där som man satt och tittade på när man hörde på predikningen, och det var det enda som riktigt etsades fast i den lilla, lilla jacket. I P.O.s skildringar får man läsa mycket mellan raderna och mellan orden. Han brukar sällan framställas som en särskilt humoristisk författare. Men det beror kanske på att man måste känna miljön och tiden för att riktigt förstå nyanserna. Han kan vara burlesk, som i episoden om predikanten som var så mån om att synas och höras att han steg upp på ladugårdstaket för att predika, men som halkade ner och ramlade i gödselstacken. Jag kan läsa ett litet avsnitt så att ni får höra hur det egentligen ska låta. När en gabrielander sa predike där i Långvika, så hade de ingen bönhus. Men då ställde han sig upp och fustäcke och predike. Men det hade regnet och täcke var smetet. Och så smetade han del medan han stod där och predike. Och så fånrätt ner i dönkäsa som var nedanför. Och så sätter han sig där i hästskiten. Och då skrattade dem som. Men då ställde han sig och så klättrade han upp. Och sen sa han: sandarna går det för människa om hon förhäver sig. Ingen märkligare bok utkom på något skandinaviskt språk under 1968. Det är kritikens samlade omdöme om P.O. Enquists Legionärerna, romanen om baltutlämningen. Och det omdömet bekräftas ju nu på det nya året av att den har fått flera litterära pris. Först Litteraturfrämjandet och så häromdagen Nordiska rådets på 50 000 kronor. Kan man verkligen tala om den här romanen utan att samtidigt tala om verklighetens baltutlämning? I synnerhet som romanen ju gör anspråk på att söka sanningarna om dem. För det är en sån här roman, den söker ju fakta, precis som en undersökning, som en avhandling nästan. Men samtidigt så tränger den ju ner på ett djup som bara skönlitteratur kan göra. Och som säkert många av er minns, var det många som blev väldigt arga över det. De kände sig desorienterade, de visste inte riktigt hur de skulle hantera det här. Men Legionärerna är ju en roman som handlar om baltutlämning och också någonting mer som jag kommer att tala om allt eftersom. Och hela sanningen, den här faktiska sanningen om baltutlämningen, den vet väl fortfarande ingen idag. Inte riktigt hela, och det kanske vi aldrig kommer få göra heller. Men så var det en sak till som ju utrikesminister Günther sa i utrikesnämnden den 11 juni 1945. När ärendet om baltutlämningen slarvades igenom. Jag är ju själv då. Jag är en sån där balt. För jag kom visserligen inte till Sverige i tysk uniform, utan jag kom inuti min högst civilklädda mors kropp, och jag föddes i Söderhamn i Sverige den 27 februari 1945, och det var innan andra världskriget var slut, och det var innan legionärerna hade kommit hit. Vi ser in över taggtråden till det läger vid Ränneslätt utanför Eksjö, där de 167 balter som i dessa dagar varit föremål för så stort intresse från den svenska opinionens sida är internerade. Inne i barackerna sitter de hungerstrejkande männen. De fastar nu på sjätte dagen, och ännu är de flesta i god fysisk kondition. Eksjötorg är man kallat till ett möte som uttalar sig för en närmare undersökning av balternas sak. Den svenska opinionen var starkt delad i frågan. Protester förekom över hela landet. Men det kom också stöduttalanden för regeringens hållning, bland annat från flera fackföreningar och från LO. Det fanns tecken som tydde på att balterna tjänstgjort i Hitlers SS, och det låg dem i fatet rent opinionsmässigt. P.O. Enquists roman Legionärerna är en analys
av en utlämning som skedde 1946 och den är samtidigt präglad av en tid som den skrevs i, alltså 1966 till 1968. Så den är ett dokument både över 1946 och 1968. Men jag har då ofta under årens lopp tänkt på vad Enquist skriver i sitt förord. Min avsikt har inte i första hand varit att upprätta ett monument över en baltisk tragedi. Jag har istället, så noggrant som möjligt är, velat beskriva ett svenskt dilemma. Det är en hederlig programförklaring. Ändå kan jag inte låta bli att känna sorg, ja, vrede, inte mot Enquist och inte mot romanen, men mot det faktum att baltiska tragedier aldrig varit och kanske aldrig kommer att bli mer än möjligen svenska dilemman. P.O. Enquist var inte så tokig i höjdhopp på 50-talet. Tog visserligen aldrig 2 meter, fick heller aldrig någon SM-medalj. Men så tokig var han inte. Och han gjorde några inhopp i mål i Bure under samma decennium som bäst i division 4. Det är i huvudsak inte ur dessa erfarenheter han formulerar som idrott. Men de utgör en garanti. De gör att han vet hur svettstrumpor stelnar, hur segrar och förluster biter, vad rekord kräver och hur en korrekt fotisättning bör göras. Det gör att han inte heller går vilse i idrottens terminologi. Författare helt utan egen meritlista inom idrotten blottar sig däremot gärna som regel på ett för alla parter mycket genant vis. Vi tar en i högen. Vi tar Jonas Gardell, som i en komikers uppväxt klafsar igenom den tunna isen med en snutt om Ralf Edströms halvvolley mot Västtyskland i VM 1974. Morsning. Så skulle P.O. Enquist självklart aldrig skriva. Skillnaden mellan halv- och helvolley är som skillnaden mellan päronsoda och konjak. En halvvolley är en halvvolley, Tore Skogman är Tore Skogman och Beethoven Beethoven. P.O. Enquist förstår idrottens språk. Han talade. Han känner igen en äkta päronsoda i sömnen. P.O. Enquist är en upprepningens Paganini. Det är värt att påpeka ännu en gång. Ta första meningen i det här stycket. P.O. Enquist är en upprepningens Paganini. Ni känner sannolikt igen den när den redan förekommit i det här kapitlet. Den är lätt att känna igen. En lite naiv metafor. Paganini, virtuosen, mästaren. En effektiv signal. Hade meningen varit P.O. Enquists hade den kunnat förekomma som vilken brödtext som helst i sekunden, som stöd för resonemang i katedralen i München, som stilgrepp i 2 reportage om idrott och som kuriosa i kartringen. Den som kan sin P.O. Enquist lär sig snart känna igen repertoaren. Det finns en mycket vacker sanning om språkets betydelse som lyder att du inte kan, att kan du inte uttrycka det du menar, tvingas du mena det du kan uttrycka. P.O. Enquist kan i varje detalj uttrycka vad han menar. Och inte nog med det, han kan uttrycka långt mer. I detta hans sätt att skriva finns mycket att lära. Också mycket att stjäla. Jag upprepar, också mycket att stjäla. Jag upprepar. Steffo Törnqvist. Legionärerna var den jag läste först och sedan har jag läst det mesta. Musikanternas uttåg naturligtvis är för mig också som politiskt intresserad och av arbetarrörelsens historia så gav den väldigt mycket. Men han är ju inte alldeles okritisk mot socialdemokratin. Nej, men just därför. Vore han det så skulle det inte vara lika intressant. I mitten på 70-talet visar romanförfattaren Enquist överraskande upp en ny profil, dramatikerns. Det har blivit många pjäser. Nyligen premiär i Danmark på den senaste, Magisk cirkel. Vi är tillbaka i 1958. Det danske kommunistparti har avsatt och udelukket sin formand Axel Larsen i stykket spiller Fritz Helmut.
Axel Larsen er sent om aftenen ved at rydde sit kontor, som han skal forlade. Han opsøger sig Elner Hjort Lorentzen, som utrætteligt prøver at opspore nyt om sin forsvundne mand. Her sidder du. Alligevel. Jeg har jaget hele byen rundt. Men det her var det sidste sted, jeg havde ventet, og så... Og så sidder du her. Kan ikke nægtes. End ikke er mig. Magisk cirkelhed og skuespillet om Axel Larsens hemmelighed. Han vidste, at Elner Hjort Lorentzens mand for længst var død som sovjetisk fange. Man hører, hun har gået rundt på i Riga, i Moskva og i Leningrad med Arnes billede i lommen og viste frem til helt tilfældige mennesker i håb om, at nogen kunne genkende ham. Hun har jo ikke vidst, det var en illusion. Hun har selvfølgelig stolet på det. For hvorfor skulle hendes gode ven og kammerat Axel Larsen lyve for hende? Hvis man havde fået at vide fra højst lag, at det var en sandhed, der var udraderet, så måtte man ikke omtale det. Det var hele den kommunistiske parti-idé og partidisciplin. Det fina med Strindberg det är ju att han är så oerhört mycket mer oskyddad, ogarderad, att han så öppet redovisar sin rädsla och sin oro och sin skräck för frigörelsen, sin förtjusning inför möjligheten att frigöra sig. Han är på det sättet en mycket, mycket ärligare debattör i debatten om kvinnans frigörelse än många vi kan se idag i den här debatten. Och därför är han värd att lyssna till ändå. Han är som man och han är en utomordentligt typisk man värd att betrakta. Nu är det redan år 1889. Och dessa satans emancipationsdamer har nu i decennium efter decennium tjatat om kvinnans frigörelse. Men ingenting gör det. Över hälften av jordens befolkning är kvinnor. Men inte har de mesarna gjort sig fria. Men historien är full. Historien är full av förtryckta män som rest sig mot förtryckarna och slagit sig fria. Men kvinnorna bara pratar. Det är det som gör mig tokig. Själv så dyker jag ner i mitt arbete. Jag kommer upp genom ett halvt år med två skådespel, en roman, 15 artiklar i handen. Men kärringarna är kvar. I samma salonger har de mördat någon förtryckare. Har de skurit halsen av någon? Organiserat kravaller? Finns det blod på vägarna? Nej. Babianerna, de pladdrar vidare. Den dagen de tog sin frihet. Då skulle jag respektera dem. Och stå på deras sida. Naturligtvis inte bekämpa dem mer än någonsin, men med respekt. Ack, den respekten, denna machismo. Ja, men ni är ju rädda för friheten. Är vi? Ja, visst, får babianerna friheten, då super de ihjäl sig. Strindberg får skriva om alltihop. Det duger inte. Jag tror att jag såg det. Hur fan kan en begåvad människa vara så dum som han? Han tyckte att monarken var full vid en järnvägsinvigning. Han var ju full. Jag skrev bara upp allt skit han hasplade ur sig. När jag nu öppnar denna nya pulsåder. Vilken jävla uttryck, va? Han är rätt bra förresten. Men denna drift med monarken, det är ju makabert. Det räcker inte med begåvning om man ska bli journalist, Strindberg. Inte på Dagens Nyheter. Nej, vad ska man ha här då? Omdöme. Man måste visa omdöme. Men det är ju sant! Det är ju sant! Det är fullständigt sant! Och dessutom är det roligt! Just därför är det viktigt att sanningen inte sägs. Vi måste visa återhållsamhet och omdöme. Det här är ju för jävligt! För långa meningar dessutom. Det är tredje gången nu. Det är tredje gången ni censurerar och skriver om mina artiklar. Och nu är det slut med det. Nu ja, det är just precis vad det är. Eders kungliga högheters. Framför eder står en enkel diktare. En diktare som vill tala om kärleken. Låt honom säga några enkla ord som hyllning till eder och detta under rubriken Amor omnia vincit, kärleken övervinner allt. Ja, så tar jag en kortare konstpaus för att liksom öka spänningen. Så öppnar jag munnen för att ta sats och så tappar jag löst. Det börjar som en svart komedi. En författare, H.C. Andersen, som står inför makthavarna och förnedrar sig.
Fast egentligen handlar det ju om två proletärbarn som kommer från en bottenlös slum och som gör mot all förmodan en fantastisk karriär och når berömmelsens tinnar, men samtidigt går någonting förlorat hos dem. Förmågan att älska kanske, förmågan att gå utanför sig själv. Pjäsen handlar egentligen om det här som går förlorat och vad det var, vilka rötter det var man skar bort en gång. Just nu har jag varit upptagen av en sorts mönster av syskonskap. Om man ibland ser författares pjäser eller verk som en lång pjäs, jag håller mig nu bara till pjäserna, så kan man, tycker jag här se, så har jag fått för mig att det finns ett stort syskonskap. Det här syskonskapets uppenbarelse som är en igenkänning. Och det är väl på det sättet som P.O. Enquist är en i verklig mening aristotelisk författare, att den här igenkänningen är det mest centrala momentet. Och att alla, egentligen alla pjäserna kretsar runt den här gröten. De här vaknande första misstankarna och vissheten, det är du. Och den här igenkänningen följs alltid av ett, du är alltså lika utsatt, lika jagad som jag. Vi är syskon i den här förtappelsen. Jag känner igen dig, jag känner igen min egen usselhet i dig. H.C. Andersen och Hanne Heiberg förenas i ett precis sånt här syskonskap. Vad jag skulle ha sagt. Vad jag skulle ha sagt. Jag skulle ha fortalt ett äventyr istället för. Om oss. Om oss? Jag skulle ha sagt, nu vill jag fortälla äventyret om snedronningen. Om de två små syskonen, Hanne och Hans. Och de älskade hinanden så hårt. Men en dag er der en ond engel oppe i himlen, der slår et spejl i to. Og det er det spejl, der gør alt kønt grimt. Alt varmt, koldt. Alt liv til død. Og splinterne fyger gennem luften. Og Hanne får en lille bitte splint i øjet. Og så mister hun evnen til at føle kærlighed. For nogen går det sådan. Og andre kan kun se sig selv. Kan kun se indad. Men Hanne går det værst for, og hun rejser langt, langt bort. Og til sidst når hun snedronningens palads, hvor alt er is, gulvet er is, hun er is, hjertet er is. Og der sidder hun og lægger et puslespil, og hun prøver. Åh, hun prøver sådan at få samlet det ene ord, kærlighed. Men det går ikke. Og der sidder hun. Lige indtil hendes lillebror finder frem til hende. Ja, til sidst kommer lillebror. Og han råber. Svær som kan man ishinde. Men hun svarer ikke. Så begynder han at græde. Og en tåre falder på hendes hjerte. Og pludselig. Med et, så, ja. Lillebror. Tore Frängsmyr talade ju förut om ironin och humorn hos Enquist som ett drag som inte var uppmärksammat. Men jag skulle nog vilja säga att just humorn och lekfullheten och ironin och burlesken är ett väldigt slående drag hos Enquist. Men hela tiden är det ändå en slags dans över en avgrund. Det står hela tiden i relation till det andra som man också försöker tala om. I Sekonden till exempel, den här romanen som alltså ska handla om idrott, så berättas det om pojken som satt på golvet i isdrottningens stora sal och så försökte han foga samman ett ispussel som aldrig lät sig sammanfogas. Och likt ett musikaliskt tema som upprepas och varieras så återkommer den här anspelningen på pojken eller på de båda barnen som det är ibland som
förgäves försöker foga samman det här ispusslet. Jag citerar. Och jag blev som pojken i H.C. Andersens saga. Han som i isdrottningens sal la sitt pussel av isstycken. Medan de svagt klirrande ljuden sjönk undan i de oändliga salarna. Och som ett sånt ispussel tycker jag man kan se Per-Olof Enquists författarskap. Det består av en mängd skärvor. Och många av dem är bara fragment av en bild, inte ens en hel bild. Men nästan alla är väldigt laddade och förtätade. De är tyngda av en slags latent mening. Och samma bitar förs samman om och om igen i ständigt nya konstellationer. Och man kan säga att det är en poetisk metod och det ena sidan av saken. Och som poetisk metod så fungerar den ju samtidigt som en metafor. Alltså texten blir själv det pussel som pojken försöker foga samman. Samtidigt så kan man tänka sig att metoden den verkar ha en annan intention, ytterligare en intention. Det är samma färger som förs samman om och om igen som försöker en helhet, en mening, ett sammanhang. Ett sammanhang som kan skapa en sammanhållen bild av världen eller en sammanhållen identitet. Men en identitet byggs av de färger som liksom har den starkaste laddningen, som är de mest farliga att beröra. Och kanske avslöjar de för mycket. Och kanske avslöjar de mer än vad som går att överblicka när man berättar om. Och som för att återställa gåtan och avslöja men ändå lämna den obesvarad, så klipps berättelsen och den anade helheten sönder på nytt igen. Så pojken inte bara försöker foga samman bitarna och den anade helheten, utan han försöker ständigt blanda bitarna samman på nytt igen. Och kanske är det också för att visa att det är just i mellanrummen och sprickorna som det okända blottar sig. 1991 återvände P.O. Enquist efter ett långt uppehåll till berättandet. Det blev en storartad återkomst, både till romankonsten och hem till Norrland. Det finns mycket att säga om de här byarna, men jag ska inte säga det. Fundamentalismen är en sida, intoleransen är en annan. Samtidigt så är det ju en uppväxt där man ställer de intressanta frågorna till små barn, nämligen på gott och ont och vad är rätt och fel och vad är meningen med livet. Och det är inte den sämsta för små författare att växa upp i. Det har varit en välsignad dag en gång. Tack ska ni ha för att ni ville lyssna. Det var en stor upplevelse för mig.